Ja, jag ska som sagt intervjua mig själv här. Det gäller det här Treslagsbacken som de har sågat ner idag. En skandal har skett i Arvika idag. De har sågat ner stadens största trä kan man säga. Akkurat ingång till Stadsbacken. Jag har suttit många gånger under trädet och älskat unga trä. För många år sedan. Jag älskade trä. Alla i Arvika älskade trä. Akkurat det trä skulle de ta. Vi kan se reportagen. Det är faktiskt jag som sjunger. Jag är sörjlig. Ja, vad ska vi göra med sånt ting? Myndigheten vakt vill ta över allt. Vi bestämmer ingenting längre. De har kommit från Göteborg för att bestämma att det här trädet skulle sågas ner. Trädet är cirka 100 år gammalt. Det tar 100 år för att trädet vuxa upp igen. Jag vill anslå att det här trädet skulle vuxa i alla fall minst 200 år till. Det skulle bli så stort som tre gånger så stort skulle det bli. Det var inte lött, du kan se stammen, jag har filmat det. Det var lögn, bedrageri. Det är myndigheten, de ska ha minst 1 miljon i böter, det är jäntor. Och han som väljer hur som har gjort det, sparken. Alla de har förlåt att visa sig. Någon plats, i alla fall inte jag, vilket. Vi kan inte ha det sån, nej. Nej, som sagt. Jag kommer igen med fler reportage. Jag ger mig inte så lätt. Ni får se Samson, jag kommer till att peka i det som är någonting. Jag tar det som är värt att ta någonting. Jag tackar för mig. Ni kan se själv i Stadsparken. Det kommer mer som sagt, Samsons nya supershow. Show som mannen som redskap i järnskap. Ska bara synga lite. Ladies and gentlemen. I'm lonesome tonight. Jag synger lite gebrocken engelsk. Det är samma fan, det är mitt språk. Fransk eller spansk, tysk kan jag synga, jag kan inte men jag synger inte väl. Tack mina vänner, Samson kommer tillbaka igen. Okej, okay, thank you. Jag filmar själv den här gången så jag får stå bara.